Oj, tjena. Åh, hörni. En dag som denna, då är det. Då är det sådana här grejer under. Det var så. Sådana grejer under skorna som är löparpjucken, som är räddningen, alltså broddar. Jävlar vad hållt det var. Men de här är av blankis. Men alltså det, de är suveräna de här brådarna. Tjena. Vad är mat? Vad har sprungit? Götvitt, hur är det? Jag tänkte visa lite. Alltså, kolla. Så här ser det ut, va? Det är fan blankis nästan. Jag var ute på vägen, är det ännu mer. Ännu mer så här. Men idag var det skönt faktiskt. Va? Gick lite långsammare idag, men det var... Jag var tvungen att steppa nästan fram, klippa. Ja, är söndag den 9 januari då. Och jag måste komma och stretcha då. Jag gjorde inte det nu senast här. Lite stum i benen faktiskt. Jävlar vad rimmar. Men det är plus en, va? Det bara blir lite kväll nu. Eller kväll, men det bara mulna på lite. Så. Och Johansson, han står där borta vid grinden här, känner jag. Han är ju bra sugen att få följa med, men han pallar inte riktigt. Ja. Spanjorskan, hon är ute och åker skidor, tror jag faktiskt. Ja, det var... Det blir väl inget mer idag. Det där jag fimpar på. Ja, vi ses som vi ses. Hej.